På ATG vet vi att ingen dröm är för stor. Och det är en viktig del i vår mission. Ett mer levande Sverige. Att drömma är att skapa framtiden. Därför tog vi oss an vår tids största utmaning. Utanförskapet. När det växer krymper hoppet. Och hopplöshet ger grogrund till utanförskap och ohälsa. Men genom idrott kan vi skapa gemenskap och få fler att våga drömma. Därför startade vi ATGs drömfond där vi samlar alla våra engagemang och sponsorskap. Men fokus första året var att motverka utanförskap och ohälsa genom idrott. Till det här. Och utanförskap är ju kanske en av nutidens största problem. Och det finns mycket att göra. Hur stort ansvar tycker du? Peter Foppa Forsberg blev den självklara ambassadören för ATGs drömfond. Känd för sitt engagemang inom samhällsfrågor, trav och idrott. Lanseringen startade med filmer i social media, så snappades upp av både lokal och rikstäckande media. I TV gjordes reklam för Dröm Harry, som tillsammans med Drömtravet samlade in pengar till fonden. Absolut foppis! Sa jag foppis? Åh, vad pinsamt! Låt flera drömmar slå in. Köp en Dröm Harry. 120 projekt ansökte till fonden. Juryn valde ut fyra finalister som fick 50 000 kronor var. Sedan fick svenska folket rösta på sin favorit som de tyckte skulle få ytterligare 100 000 kronor. Under Drömtravets final presenterades den lyckliga vinnaren Unite People som fick ytterligare 100 000 kronor till sin fotbollsträning för nyanlända. Vad gör de här pengarna för er? Jättemycket. Det kommer hjälpa väldigt, väldigt många. Pengarna ska hjälpa klubben att utveckla verksamheten för tjejer och även för personer med funktionsvariationer. Ja, för mig är det fantastiskt att vara ambassadör. Det hade varit kul att åka runt i landet och fått se de här fina föreningarna. Och resultatet blev bättre än vi ens vågat drömma om.